NBF 500, det betyder Nanic Beautifying Energy 500. Vad kan man göra med maskinen? Det är ju frågan som alla ställer. Vi har även så att man kan behandla om man har känslig hy som rosacea, ytliga blodkärl, kanske mörka ringar runt ögonen. Lite allmänna hudproblem, så där kan man hjälpa till att stärka upp huden så att den kan hjälpa till att reparera sig själv, kan man säga. Jag har på mig det här ungefär ett år och jag har väl gjort ungefär 15 behandlingar. Jag är inte så mycket för att liksom skära och hissa och dra så här, men att det finns en metod som känns naturlig och rätt, det passar för mig. Och NBF-behandlingen delas upp i två delar. Man kör ena ansiktshalvan först, och det här är för att kunden då ska kunna få se hur det ser ut på skillnaden. Och det tar ungefär 10-15 minuter per sida med själva NBE-massagen. Maskinen jobbar så att det är radiofrekventa vågor. Och det är en stav, kan man väl säga, som man jobbar med på huden och i ansiktet. Och slussar in jättefina preparat. Och med värmen tillsammans med det så kan man gå ner, ända ner till dermis. Så långt ner man kan komma ner i hudlagret. Och tillsammans med värmen och krämerna så blir de här fantastiskt bra resultaten. Vi startar igång kroppens egna system väldigt mycket med maskinen. Det som kanske har somnat lite, till exempel kollagenproduktion eller elastinproduktion. Om man valt deluxe-behandling, får du en peel-off-mask. Då ligger man i 10 minuter och försvinner bort från all verklighet och allt som finns runt omkring. Bara drömmer sig bort. Och det är riktigt, riktigt härligt. Och sen efter att det är klart så släpper man på masken runt kanterna och lyfter av den. Och när man lyfter av den så känns det som man lyfter av 10 år. Det är en sån härlig känsla. Och då har vi fyllt på så mycket näring och så mycket fukt till huden så att alla små torrhetsrynkor är nästan som bortblåsta. Och jag tycker att för varje gång så blir det faktiskt bara bättre och bättre. Och det gör ju att man blir väldigt bortskämd. Så jag vill ta behandlingar hela tiden. Jag tycker det är så härligt. Det är väl har blivit en apparat som alla kliniker som har tagit in den har fått väldigt bra resultat till sina kunder. Och det viktigaste vi har när vi jobbar med människor är ju att kunderna blir nöjda.